med det här. Det här är första gången jag står för en grillning. Alltså, det var första gången jag grillade. Men jag hade stenkoll. Vänta, gratängen. Helvete! Shit. Jag hade stenkoll på det jag gjorde. Köttet, helvete. Det blir dåligt och jag då. Jag hade verkligen stenkoll. Men det viktigaste är att man inte bränner upp platsen. Eller ta bort köttet därifrån. Nej, men det kommer brinna. Nej, men... Då har man ändå lyckats med en grillning, tycker jag.